Forskning är en process i flera steg. En undersöknings första steg är i regel att utgå från och förhålla sig till den tidigare forskningens resultat och metoder. Vad har den tidigare forskningen kommit fram till om den aktuella samhällsfrågan? Finns det en konsensus, en övergripande samstämmighet eller har forskarna olika uppfattningar? Vad är det i så fall som gör att de kommer fram till olika slutsatser? Undersökningens nästa steg kan vara att formulera ett sammanhängande problemsyfte och frågeställning. Vad är det för samhälleligt problemområde som ska undersökas? Varför är det intressant och relevant att undersöka? Vad säger den tidigare forskningen? Och vilka konkreta frågor ska besvaras? Undersökningen måste också baseras på en metod, alltså någon slags systematisk observation eller bearbetning av verkligheten. En metod kan sägas vara undersökningens praktiska upplägg och tillvägagångssätt. Hur ska undersökningen genomföras? Hur ska källmaterialet samlas in och bearbetas? Vidare måste undersökningen ha en teori, en teoretisk modell, om hur det som undersöks ska förstås och förklaras. Teori handlar till stora delar om begrepp och kategorier. Med vilka begrepp ska källmaterialet förstås och förklaras? I vilka kategorier kan källmaterialet placeras? Med hjälp av teorin dras sedan slutsatser om den insamlade informationen. Den analyseras, med andra ord, genom att slutsatserna relateras till varandra och diskuteras. Vilka eventuella motstridigheter och samstämmigheter finns? Hur förhåller sig de egna resultaten till vad tidigare forskning säger? Avslutningsvis sammanställs och presenteras undersökningens resultat på ett så klart och tydligt sätt som möjligt. Det som tar del av presentationen måste enkelt kunna följa med i resonemangen och kunna kolla upp källmaterialet. Det måste kunna granska hur rimliga tolkningarna av källmaterialet är. Det enskilt bästa man kan göra för att lära sig hur samhällsforskning går till är att studera tidigare forskning som berör den samhällsfråga man intresserar sig för. Alltså, hur gör, skriver och resonerar samhällsforskarna i sina artiklar, rapporter och böcker?